Resident Evil 5. Okay. Skonto se lang ikke knatte. Ja, det er stedet. Fuck this. Altså, jeg minns jo da spilte det før, men jeg minns ikke slett ikke alt. Are you okay? Oh no! But I lost most of my gear. Oh shit, this. That was inconvenient. Jeg tror jeg har lomma nå. No! My shotgun! I'll find a way out of there, and I'll find a way to meet up with you. Yeah! Watch your back. Watch your back, fuck this. Vi er ikke så langt bakom det. Men oi, jeg skriver hjelp, ja. Så, har vi en kniv? Japp. Jeg har en kniv til det, convenient. Jeg har gjort Tink 1840, så gitt bare det samme som det. Altså, Tink? Jeg bare finner ikke flashknit, altså kassa her og sånt. Ok. Fikk jeg vitt, så ser vi. Cool. No! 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 Tink tjung vattnet, just det. Motherfucker! Stab your ass! Jeg får komme og tenke deg godt. Wait, okay. Ah, come on, man! Shit! Det blir et kopp her. Okay. Oh, fuck this! Jeg bare, jeg tatt det til alt, ja. Yeah? Huh? Bro? Du, den er i vattnet rundt for fætrummet, han rakk meg ikke. Nei, vi har funnet han. Jeg vet hvert to år slett. Jeg vet! Ikke en god timing, ikke god timing, ikke god timing, ikke god timing, ikke god timing. I'm sorry bro, I'm not here. Han bæter han for meg. Åh, jeg er så deilig, Levi. Jeg er dodge nå. Sorry. What? Det... Damn. Det er han under nesten ut nå. Og så kommer han sånn under vattnet og nå fenger jeg med. Messed up, man! Spell it, spell it. Okay, okay, vi klarer det. Jeg vet ikke jeg skal fære nå. Det er faen en fucking hot tag, whatever. Vi har med en diff i dreppen. Jeg vet bare dreppet her som er nyr vatten, så det her skru om jeg, bro. Fuck, er det her? First aid? What the fuck? Han ble fengert her med nyr vatten, og en mann er at... Kör joystick runt, det la bara efter fram. Kör vinst så jag och hade vinst så jag. Okej. Bara, flippa ut, I guess. Take bara för average, gör det. Okej, jag må dräppa den dörren först. Jag har ett koppar. Jag fann det där ett koppar. Of course not. Åh, särskilt den mappen är fri. Vad säger man? Det är relativt blått. Hey man. Nei, det er... Du sørste av mappene! Du den her? Nei, det er under store fuckeren! Ah. Ok, gøy for deg. Jeg har plan på deg. Kom her. Her er et fire, ikke det? Det er bare det vi er med. Nei, gå på deg. Gå inn, helt godt. Jeg kom ned, eller på deg. Man skal lukke den. Fær vekk, fær over! Ok, hva skjer hvis jeg gjør det? Held jeg fan, men. Levi, han oppe kommer, han oppe kommer, la meg ned! Åh, jeg er der, jeg er så der. Ok, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, Brian. Jeg snakker ned det litt, da. I'm sorry, man! Jeg sier ikke mer her! For alltid. Fuck, man! For alltid. Shit. Det er mer en serie, Brian, det er mer en fucking serie. Åh, jeg vet ikke, heiter, men, hvor kaldt du er. Jeg er heit... Hva f**k betyr det, Rie? Åh, det betyr jo benchen. Ass clinching and shit. Ja. Hva prøvde du? Minns du, du kan sitte av mappene. Ja, men jeg skjønner underwater zombies rundt vattnet. Nei. Rundt av mappene, men jo. Ok, jeg kommer jo til å lue inn på en av veien. Ok, man er der. F**k this. Ok, jeg vet ikke hva som gjør det, men det... Jeg bruker for ting jo. Jo. I know. Det var det jeg skulle smage her. Jeg skal lytte av det shit i år. Og så skal jeg release det til antjempe på IT der.
Jag ska spela mördare igen. Och en hästman. Shit. Han är här! Hejt! Okej, kan jag säga man? För fist. Hej, boss. Vänta kväll. Jag har en flash kunnat ställa upp. Kan du bygga steg här nu? Han tjena vänta mig för ju! Han var tjur där du. Aldrig tjur. Okej, gå så fram med dig här. Oh shit, jag vet. Det finns kort där. Du, han kommer att han fördelar dig. Ja, han kommer att han fördelar dig. Åh, jag hämtar mig. Kan jag fördelar dig? Checka. Sätt dig. Ja. Okej, rätt. Blatt. Gå ahead, kort upp. Ska du inte bli ett någon svamp genom vatten nu? Kip, bro. På andra mått där. Flashen akkurat. Du är lite upp han, va? Ja. Okej, han kommer att han. Han skottar över naket där. Okej, okej. Sarsan har matten med, ja? Ja. Okej, fem veckor framför dig. Go! Release! Yeah! Rått, nej! Så, vad är det? Cool! Ska du träffa Mara där om GD? Fika matten nu. Följt förbi matten. Det är Myra. Titta. Det är alltid det, Myra. Det är bra. Hur kan vi förstå? Ja. Investigate. Investigate. Kan vi diskutera brugga där, vad kan man? Kan inte jag blåa mischief en gång? Damn. Så, jag känner att du är död. Ja, du är död. Ska jag göra han här i? Han är här i. Vänt här så kommer vi göra först. Men jag vet här att känna. Han kommer säkert köka den vätgen här. Ja, bryta säkert. Bråta. Han undrar ändå sen om det inte på henne. Hard five. Ah. Vi ska bara finna det här hantagen. Så har vi sett. Ja, men vi har finnit ett av dem för att drepa en av dem. Ja, men vi har inte mer då. Är det färre efter? Wow, where are you? Ja. Where are you? I'm coming! What the fuck är det? Det är fucking bruk för dig! Stabbet, Levi. Det stäger. Det är fan ett tänk. Fick jag titta. Zombies. Okej, jag tror inte jag stod en film igen. Jag ligger för en terrorist nu. Against wall? Det här är akkurat. Jag är fan nät. Det är blåa. Det är så jag ser mappen i kallet. Fär med dig. Wow, fria! Tack, bra. Got you. Man dör ju. Vad känner jag? Kan jag ja, Josh, man dör ju. Fuck it. Jag vet inte gula. Okej. Det blåa. Var är det blåa? Här. Jag vet inte läckväg på den här rån, men... Jag vet inte. Här. Okej, och så får vi den där. Jag känner bara en del av det, så att du... Skåd upp! Han är bara där! Jag är skåd upp, jag är skåd upp! Kom väck, kom väck! Jag är väck! Okej, vad så får man i bryr? Shit, han sa att det är du, ja. Nej, inte det han. Jag vet inte om jag kommer ett mer eller det. Han kommer ett mer. Kikar vi ska du vända? Är det någon mer? Ja. Shit, hinner jag snär vi. Jag måste vara sånt framför, du vet. Zombies! Fuck this. Väck. Zombie. Fri, vi kunde inte döda mig nu. Vi hinner inte göra mig. Japp. Tack för att. Nej, den börjar. Shit! Kom igen, Levi. Jag ser vem kan man få han. Fri! Nej, det var inte nog du. Nej, det är knappt du. Fan, runt en för sig. Ja. Där är jag på. Han hoppar i rom här. Okej, visst du först... Provoke han, Fria, provoke han. Okej.
Okay, I'm gonna nightmare out, yeah. Yeah, I'm nightmare. We see the next nightmare, so we're gonna spell it out. Okay, yeah. I'm gonna map now. What's on that? I was hit from it. Shit, I'm running away from my food. Dude, zombies! Oh, zombie racked me! Yes. Finally. Er du oppe? Jeg er oppe. Ferdig opp den der. La, få han, Axon. Ja, ja. What the? Ok, han kommer der på. Ikke kan gjøre den. Ok, bra. Kom vekk, kom vekk. Få ikke test du! No. Jeg er sånn langt frem. Han er ikke langt frem. No, no. Da! Han kjenner da. Er det der? Okay. Men vi har en bruk for 101. Yep. Da han tar ikke. Okay. Let's leave our checkpoint. Yep. Okay, så kjør du. Da så kjør hver fuck at jeg kommer til å gjøre. Oh, jeg følger med her, please. Hørs du? Kommer. Pass alt av rett. Okay, so some piece, you know? Yep, freaking shit, I'm doing. Here. What the? Oh, wait. I'm up here. Yeah. Can I still do? I'll say you, yeah. Okay. Ha! Let's go here. Yeah, here we go. Green lantern. Slanka! Yeah. Jeg fikk et egg. Jeg fikk et egg. Jeg må ikke få kjim på å drepe egg. Fikk han sånn. Drepe en sampi ved en egg. Det er jo også. Hvordan jeg krever å drepe deg? Alright. Hvordan gjør vi det? Hva er håndtaget? Hva er hatt da? Er det dette håndtaget som er bare til? Ah ja, forlåt. Eller hva er håndtaget? Hva er håndtaget? Vet ikke, er det ganske oppe? Det er piver nok, hørst. Jeg hadde ikke vært veldig piver. Du var jo bare det. Nye ting. Bare størst av det. Åh, nå er slanket! Stab him! Klokker. Åh, her er vi. Halt det er vi. Hold det. Du tror faen noe. Åh, han bare noe drakken. Det er vi. Ikke bare noe, ikke bare noe. Jeg hit ikke du, sånn dumbass! Jeg er det blått som vi gjør da. Det er blabber. What? Seriøst, er det lengt vekk? Det er grønner. Hva fuck fire vi har? Jeg kan ikke kjekke hva det er. Jeg mister ikke vekk, altså. Slipp jeg opp alt inn. Åh, det er her. Her vi skal gjøre det. Jeg drar nesten på nye alltid. Oh my god, vi skal halte her sånn når vi gjør det. Så skal vi bare ikke blåfe fingre av zombies. Hvis jeg er i bait. Ja. Det her var godt distance modron. Yeah. Shit, han er nærmig mer. Fuck, han ikke mod mer. Shit. Kan du få opp her, please? Yes. Kjøn, han bare til. Hei, du! Jeg hadde kjent sammen. Jeg vet ikke om det er oppgangstjenene som jeg kan finne til. Eller kommer jeg ut til noen sånne fengene med. Ok, hva er det du? Ok, jeg har ikke tatt den du. Han kommer med deg. Å shit, jeg sutter han. Du sa han ikke! Jeg er dumbass! Yeah! On my way. I got you, man. Stanna igjen. Jeg tror ganske ett mer nå. Ikke ett mer nå, det vil kanskje kalle deg igjen. Ah, fuck. I don't know. Men det er det for godt distance. Here, yeah, godt distance from, så du kan bare finne whatever. Hvis du klarer å sende noen mommo nå. Ja, ja. Ja. Danser noen. Ikke kjente meg, ikke kjente meg. Ikke kjente meg, ok. Ja, da er jeg.
so. Oh man. Yeah, get in, get in. Jag måste gå in där. Är den i det synet? Det är something knocktiv. Jag är lite där. Okej. Perfekt. Och då först in i ett litet rum där så gör den här cyklan. Ja. Ja. Kom till här. My fucking lord. Jag kan inte äga det någon. Do it. Nej, rakt inte. Nej, nej, nej. Jag var just där, det var friendly. Yeah. Rakt inte edge nu. Jag är inte sikt då. Det var sånt en lilla ett. Vad fuck var det för en gång? Jag vet inte nu. Sådär.